tänkte ta en kakor. Var den traditionella pannkaksgrej. Jag har en kom nu ska vi ta pannkakor. Och som alla vet så vet alla sina pannkakor. Jag har alltid hårt. Så, vad ska man ha för pannkakor? Ägg, bra. Ägg har vi här, så de måste vi ha stycken med. Ägg. Ja. Här då, det är vatten i. Och så, ägg. Vem kommer till din? Alexander, 1, 2, 3. Åh, splashad. Aj. Nej. Åh, mycket ägg. Åh, jag smakar igelkott, inte gott det som mor har lagt i vår karott. Vi vill ha pannkakor i stora lass med jordgubbssylt och massor utav glass. Jättemycket socker, te och lite saft. Det önskar vi att vi nu hade haft. Mat på vårt lilla fat så ger vi det till hunden som inte blivit bunden och spökmor blir glad. Jag klappar händerna. Jag ska trycka i så fall. Men jag kan inte trycka. Nej, jag ska filma. Nej, jag ska somna. Kom nu. Hej då! Hej! Godnatt! Jag gör det. Jag kan ställa mig här. Okej. Jag var lång dag.